Nej men alltså de sparkade ju Jude Köring. Hon har berättat det här för mig. Alltså hon var ju så här facklig representant. Så nu förstår ni, ni kan inte ge oss såna här skitlöner och så här dåliga villkor. Nu startar vi fack här. Sen bara, hon var utskriven. Norlin hade försvunnit till Barnhöst. Kom aldrig tillbaka. Serien bara tappade tittarsiffror, tappa massor när Norlin försvann. Ingen mer som sa, in keeping your nose clean fucking ass bitches. Inget sånt. Vad trodde de?